Tittarna rasar efter nya beslutet i Nyhetsmorgon. Nu väcks stor irritation hemma i tv-sofforna. Nyhetsmorgon är det populära morgonprogrammet som innehåller en salig blandning av både nyheter och nöje. Även under sommaren tuffar programmet på, något som uppskattas mycket av tittarna då det oftast är snålt med program under sommaren. Men nu kommer programledarna och programmet med ett nytt besked som berör många. Nyhetsmorgon kortas ner, så ändras tiderna. Programmet hade premiär i september 1992. Under årens lopp har programmet utvecklats till en morgonshow med välkända programledare och stående inslag. På den tiden sändes programmet bara på vardagar men utökades senare till helger. Under hösten 2022 skedde nästa historiska ändring i Nyhetsmorgon. Då utökades programmets sändningstider med 2 timmar till och höll på ända fram till klockan 12 på dagarna. Men nu ändras programmet igen. Med sommaren på ingång så går fler och fler av de älskvärda programledarna på semester, vilket betyder att de behöver korta ner programmet. Istället för att sändas mellan 6 till 12 kortas det nu ner till 10. Besvikna tittare. I kommentarsfältet när nyheten hade kommit ut så var många minst sagt besvikna. Vad? Bara till 10? Skriver en i kommentarerna. Varför sänder ni inte till 12 som vanligt? Skriver en annan. Perfekt programledarmix, men trist att det sparas så mycket på TV4 att det blev en kort morgon, uttrycker en tredje. Flera av tittarna uttrycker att de är minst sagt upprörda över förkortningen av programmet, men till hösten är allt som vanligt igen.